In today's episode of Railers Play, storage of Swedish nuclear waste. What will the new final repository look like? When will it be completed? Where will the nuclear waste go? Stick around for this interview to learn more. Hej och varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Railers Play. Idag ska vi prata om kärnbränslehantering. Svensk kärnbränslehantering, SKB, har nämligen fått i uppdrag av regeringen att bygga ett slutförvar för kärnbränsle. Ett känsligt och för mig låter det i alla fall som ett komplicerat projekt. Samtidigt så planerar regeringen för ny kärnkraft, vilket kommer innebära ännu mer avfall i framtiden. Lägg dessutom då till att energiinfrastruktur faktiskt har blivit en måltavla för olika former av attacker i den allvarliga tid vi lever i just nu. Och då förstår ni att SKBs vd Stefan Engdahl har ett viktigt och tungt jobb. Och idag är han på plats i Railers Play och det är jag väldigt glad för. Varmt välkommen till Railers Play, Stefan. Tack så mycket. Kul att träffa dig. Kul att träffa dig också. Hur står det till så här veckorna efter semestern avslutades? Ja, men det känns verkligen inspirerande att komma tillbaka till jobbet. Inte minst eftersom vi på SKB har väldigt mycket att se fram emot och förverkliga. Ja. Det är säkert många som blir avundsjuka på din härliga inställning till att komma tillbaka. Ja, precis. Du tillträdde som vd hösten 2023. Stämmer bra. Berätta, vem är du för de som inte vet vem du är? Jag är väg- och vattenbyggare, civilingenjör från Lund. Ni kanske hör min underbara dialekt. Det skulle jag gissa på om jag hörde den. Ja, precis. Och sen är jag uppväxt i bygg- och anläggningsbranschen. Först som entreprenör under nästan 12 år. Och sen som beställare och byggherre på större projekt och på Trafikverket. Så att jag har både sett entreprenörssidan och beställarsidan, byggherresidan. Och sen har jag alltid varit väldigt, lite löjligt intresserad av kärnkraft och speciellt SKB. Ja. Så att landa in här nu på SKB känns väldigt, väldigt kul och spännande och en väldigt, väldigt viktig uppgift vi har framför oss. Känns som att du har hittat ditt drömjobb då. Ja, det kan jag säga. Ja, vad roligt. Du nämnde ju det själv, du var tidigare på Trafikverket och då var du planeringsdirektör där och du hade ansvar för många stora, viktiga, tunga projekt. Storskalig infrastruktur får man väl säga då. Och det är ju inte sällan den typen av projekt blir lite politiskt känsliga. Det kan vara det hamnar i olika tillståndsprocesser och annat och sådär. Och då tänker jag, kärnbränsle är ju en het potatis. På vilket sätt tror du att du kan ha nytta av dina erfarenheter från Trafikverket då på SKB? Ja, men jag tror att jag har nytta både att ha varit den här entreprenören där att man måste verkligen tänka på pengar och man måste ändå ha beslut här och nu, men också vara långsiktig och ha en kontinuitet. Så mixen av långsiktighet, kontinuitet och ändå leveranser varje dag för att nå fram till målet. Alltså det tror jag är väldigt viktigt för att SKB har ju ett väldigt spännande uppdrag, men det är ju mycket av en projektuppdrag med början någon gång på 70-talet och så slutade vi någonstans kring 2080. Och vi går igenom olika faser och då lyckas vi ju leverera. Men då behöver vi också ha lite förändring och lite dynamik i vårt arbete på SKB. För vi går igenom olika faser helt enkelt. Du sa att du varit fascinerad länge av SKBs verksamhet och av kärnkraft. Då. Vad är din inställning till ny kärnkraft då, som regeringen nu trycker hårt på för att vi ska få? Jag tror det är väldigt, väldigt viktigt att vi i Sverige inser att energisystemet är väldigt, väldigt viktigt. Och ett energisystem är ju, som jag sa, ett system som består av olika kraftslag. Och de olika kraftslagen har olika fördelar och nackdelar och tillsammans bildar de en styrka. Så det handlar inte om det ena kraftslaget mot det andra, utan det handlar om hur vi bygger ett fossilfritt, starkt energisystem i Sverige. Där vi kan ha konkurrenskraft för vårt näringsliv och vi kan ha medborgare som får tillräckligt mycket fossilfri el. Så kärnkraft är en pusselbit i pusslet om en svensk energi, kan man säga då? Absolut, det tycker jag. Du, till det ni ska jobba med nu då. I januari 2022, som jag sa inledningsvis, så beslutade regeringen att SKB ska bygga en inkapslingsanläggning som det kallas i Oskarshamn och ett geologiskt slutförvar i Forsmark. Vad har hänt sedan dess? Alltså vad står vi idag, några år senare? Går man tillbaka lite i tiden så den här världsledande forskningen har ju tagit 40 år. Nu ska vi förverkliga de sista anläggningarna vi behöver för att till slut
slutföra vårt uppdrag helt enkelt. Så att vi är igång nu och gör förberedande arbete för slutförvaret för använt kärnbränsle. Och vi hoppas att vi kommer igång 2027 att börja göra bedrivningsarbetena när vi får de här sista tillstånden som behövs för det från Strålskyddsmyndigheten. Vi har regeringstillstånd, vi har miljödom och vi har tillstånd från kommunerna. Så att nu är vi verkligen i den här förverklingsfasen. Så 2027, Jesper, kommer vi igång. För de som inte vet det, Stefan, för jag menar, vi har ju kärnavfall idag som det är från våra kärnkraftverk. Hur förvaras det idag? För vi ska ju bygga nytt då, men hur är status idag med det som finns? Ja, absolut. Jag kan ju berätta lite om det. SKB, vi ägs ju av de svenska kärnkraftsverken. Det är det första viktiga att komma ihåg. Så vi arbetar åt våra ägare. Och ett kärnkraftverk, precis som du var inne på, förbrukar ju uran helt enkelt i bränsleelement. Och man byter ut ungefär 20-25% av bränsleelementen varje år. Och då använder man först kärnkraftverkens avkylningsbassänger. Där står de 1 år. Sen åker vi med vårt fina fartyg och hämtar kärnbränslet och tar det till Oskarshamn där vi har anläggningen Clab för mellanlager av använt kärnbränsle. I Clab där har vi kapacitet för att ta emot 11 000 ton använt kärnbränsle. Ungefär 40 meter ner i marken i 2 stora bassänger. Och idag har vi ungefär 8 000 ton där. Och där förvarar vi kärnbränslet då det använda i 30 år. Och då återstår bara 0,1% av radioaktiviteten efter de här 30 åren och bränslet har kylts ner. Och när det har varit där i Oskarshamn i 30 år, då kan vi kapsla in det i kopparkapslarna som ingår då i KBS-3-systemet. Och så tar vi dem till Forsmark där vi då kan ta ner det i slutförvaret. Och det behövs ju för att ha ett slutförvar helt enkelt, så inte bara ett tillfälligt förvar utan det måste ner. Exakt. Ja. Och här är vi faktiskt världsledande. Det är många länder som fortfarande har det i ytläge. Det använder kärnbränslet. Utan här har vi kommit igång väldigt tidigt i Sverige för att ta fram de här tekniska lösningarna. Märker ni av en efterfrågad kunskap från SKB alltså internationellt sett så att säga, eftersom det är fler än Sverige som planerar att bygga ny kärnkraft till exempel och så också. Er kompetens då, blir den mer efterfrågad som du ser det? Ja, men absolut. Jesper, det är ju faktiskt så att detta är ett starkt internationellt samarbete kring den här typen av frågor. Och där är vi världsledande tillsammans med Finland som visserligen har lite kopierat våra tekniska lösningar men ligger lite för oss nu att förverkliga själva anläggningen som sådan. Och då kan vi också ta tillbaka lite där. Ja. Men ett omfattande internationellt samarbete där vi bistår med kunskap till många länder. Och det finns Taiwan är ett sådant exempel, Japan, Korea. Och vi tycker det är en bra kvittens på att det vi gör och våra tekniska lösningar att de håller måttet och håller den kvalitet som krävs för att ta hand om använt kärnbränsle när andra länder anammar våra tekniska lösningar och så. Du, alltså frågan då om vad det använda kärnbränslet ska slutförvaras, det är ju känslig potatis eller het potatis och det har ju pratats länge om det och det handlar ju om att förankra det här i samhällena och befolkningen som på något sätt ändå bor nära det här även om det är långt ner i berget så att säga. Hur arbetar ni för att få förtroende då hos lokalbefolkningen och kommuner och så? Som är berörda av detta nu då? Om vi pratar om unika tekniska lösningar så är detta också någonting som man är väldigt intresserad av i omvärlden. Att vi under lång tid har arbetat systematiskt med att bygga förtroende hos lokalsamhället, hos näringsliv och medborgare där vi verkar. Och det har vi gjort systematiskt under väldigt lång tid. Och det är någonting också som man måste jobba med det hela tiden. Hade det varit jobbigare eller tuffare, vill säga att det hade beslutats om att det skulle ligga någon helt annanstans där man inte hade varit i närheten av kärnkraft tidigare, något samhälle? Möjligtvis. Det är hypotetiska frågeställningar naturligtvis. Ja. Det är svårt att säga om det. Men det är klart att en industri finns på en plats. Man får tillit och förtroende när det fungerar väldigt bra. Det är en arbetsgivare och vi är ju väldigt beroende av ett välfungerande lokalt näringsliv.
att medborgare flyttar till de här kommunerna där vi verkar. Det är spännande verksamhet och ganska avancerad. Så det är bra arbetstillfällen vi har i de här kommunerna vi verkar. Men också då att man som boende, att man bor någorlunda mer eller mindre nära det här så att säga. Det är också en förtroendefråga jämfört med. Alltså ni jobbar men det är någonting som ni jobbar mycket med eller har jobbat mycket med då? Det är en helt central fråga. Vid sidan av de tekniska lösningarna så den är lika viktig. Skulle jag vilja säga. Du, jag tänker på det för mig då som i och för sig inte är ingenjör då, så att jag vet inte vad men det låter som ett komplicerat bygge. Att man ska långt ner i berggrunden och så ska man bygga ett slutförvar där. Alltså, det låter jätteutmanande och svårt. Håller du med om det? Eller du bara känner att det här fixar vi utan problem? Nej, men det är ju inte så att det inte är utmanande. Nej. Men jag skulle vilja säga att vi har ju byggt många sådana här anläggningar i Sverige och i världen. Alltså när det gäller själva bergutrymmena. Alltså vi bygger i Förbifart Stockholm, vi har byggt ut tunnelbana, vi har byggt ut väldigt många andra underjordsanläggningar för att förvara bränsle och militären har byggt ut mycket och så. Så att det egentligen alltså, det är inte rocket science att säga. Det som är rocket science i det här sammanhanget, det är ju forskningen som ligger till grund för att vi ska ha säkerhet efter förslutningen. Att den här tekniska lösningen håller måttet. Det kan man säga, det är rocket science. Men sen när man är klar med den, så här ska det se ut. Då är det ett recept och sen ska vi bygga det receptet. Och det är klart det ska hålla det är tid, kostnad och budget och sånt här som ska hållas. Så det är utmanande, men det är liksom inte någonting som vi inte klarar av. Nej. Gillar du intervjun? Hoppas det. Ett sätt för dig att få reda på när nya avsnitt släpps, det är att prenumerera på oss på Railers Play. Det är många som gör det och vi vill att du också gör det. Och sprid gärna intervjun till dina kompisar. Kommentera gärna också. Vem vill du till exempel se här i studion? Det tar vi gärna emot förslag på. Och föredrar du podd så finns vi också som podcast och då heter vi Nytänkarna och då hittar du oss bland annat på Spotify. Nu ska du få gå tillbaka till intervjun. Vad är det för kompetens som ni kommer behöva då för att klara av att bygga det här? För jag menar, all den kompetensen finns ju säkert inte hos er. Ni måste ju ta in konsulter och annat och företag som gör de här sakerna också, antar jag. Ja, och det är det som är, tycker jag, så spännande med den här verksamheten, att vi går igenom olika faser. Nu är vi då ju vi fortsätter, vi har ju forskning fortsatt och vi har andra delar som fortsätter. Men vi har också att vi blir en byggherreorganisation som ska beställa de här projekten, och det är ju business att skriva avtal med stora entreprenörer som Skanska och andra som vi har inne nu. Så det tycker jag är jättespännande, och då har vi byggt upp en kompetens på SKB för att kunna hantera den här byggherrerollen med erfarna projektledare som har jobbat med då till exempel Förbifart Stockholm och andra slutförvar för de som sysslar med gruvnäring och så här. Va? Så att, och det är väl kul att bygga upp lite nya verksamheter vid sidan av det. Ja, du ser laddad ut helt enkelt. Men du, finns det någonting nu som finns det någonting i det här projektet som nu kan hamna i någon slags tillståndsbyråkrati? Eller är det liksom, nu kör vi? Hur är läget? För då har vi hört från många satsningar att man kan hamna i långa tillståndsprocesser och det kan vara kommunala veton och annat och sådär. Är allt det där bortsopat nu så att säga, eller klart? Ja, vi har haft en sådan lång process, och den kan man säga, den tillståndsprocessen är avklarad när det gäller regeringstillstånd, kommunernas inställning till detta och miljödomar, och de är på plats. Och nu återstår det som egentligen är vår hemmaplan. Det är ju den här tillståndsprocessen, den stegvisa mot Strålskyddsmyndigheten, SSM. Och där ska vi ju då stegvis få tillstånd, men som sagt det är mer egentligen vår hemmaplan om man säger så. Du, då återigen, jag är ingen ingenjör, men jag är väldigt nyfiken av mig, så att jag passar på att lära mig så mycket jag kan av dig nu. Jag tänker, om vi har kärnbränsle idag och vi har kärnkraftverk som producerar både energi men också avfall då, och ni bygger det här slutförvaret, men samtidigt då så pågår en process där vi ska bygga ny kärnkraft. Då kommer ju ännu mer avfall, i alla fall på sikt så att säga. Ja. Är det någonting man tar höjd för i det här bygget, i slutförvarsbygget så att säga då? Nej, det gör vi inte, och detta tycker jag är väldigt viktigt, alltså, att förklara att SKB, så som vårt uppdrag är, så ska vi ta hand om
det använda kärnbränslet och driftavfallet från våra 12 svenska reaktorer varav 6 stycken är i decommissioning, som vi brukar säga, i rivningsläge, men vi har 6 stycken som är up and running. Så det är det svenska kärnkraftsprogrammet från 70-talet och 80-talet med våra 12 reaktorer som vi tar hand om. Men med det sagt så är det ju faktiskt väldigt bra att ett land som Sverige, när man diskuterar ny kärnkraft, att vi har kompetensen om att ta hand om det använda kärnbränslet från den typ av reaktorer som vi har i Sverige. Och det är liksom den, nu ska vi inte gå för detaljerat in, men det är den lättvattenmodererade reaktorer och urandioxid som bränsle som vi kan ta hand om. Så det är egentligen det allra viktigaste. Sen är det ju också så att de här tekniska lösningarna som vi har tagit fram nu, vi har forskat väldigt länge och det har kostat väldigt mycket pengar för kärnkraftsindustrin. Det är de som betalar, ingen annan. Och det har man ju nytta av. När man sen ska bygga ny då bör man inte göra samma sak igen. Och det är det som är lite industrialism, att man får erfarenhet och så kan man bli det billigare nästa gång, så att säga. Men då tänker jag så här, om man då inte tar höjd för det som komma skall i ett nytt bygge som man inte ens har börjat bygga, är inte det lite konstigt? Jo, men det kan man ju. Det är en sån här liksom en enkel sanning som låter sann, men den är inte sann. Eftersom det är så långa ledtider på detta. Så att, och det är inte så, liksom, vi kan ju bygga ett nytt sånt här, våra ägare kan ju bygga ett nytt sånt här slutförvar sidan om eller någon annanstans på samma sajt eller någon annanstans i Sverige med den kompetensen. Så det är inte så att man tjänar jättemycket på att bygga i samma anläggning. Okay. Och det är så långa ledtider att det är utifrån vår kunskap så är det bättre att ha ett slutförvar för de 12 reaktorerna och sen så stänger man det och gör det fint. Och ha en säker slutförvarsmetod där, säkerhet efter förslutning. Och sen så bygger man på ett annat ställe. När det blir dags då, helt enkelt? Exakt. Okay. Ja, intressant. Du, jag tänker på den typen av ny kärnkraft som man pratar om. Det känns ju som att småskaliga reaktorer ligger i vinnarspåret, vad jag kan se det än så länge i alla fall. Då. Är det någon skillnad på storskaliga reaktorer och småskaliga reaktorer vad det gäller avfall, så att säga? Eller är det samma typ av avfall eller kommer det kräva att det förvaras på samma sätt? Är det samma typ av reaktorer, alltså lättvattenmodererade kokarreaktorer eller tryckvattenreaktorer? Så oavsett om de är stora eller små? Exakt, precis. Det är klart att våra kopparkapslar är ju 5 meter långa för att ta hand om de bränsleelement som kommer från de svenska reaktorerna idag. Är det kortare så anpassar man det. Det är inte... Vi har liksom den grundläggande tekniska lösningen på plats. Stefan, jag tänkte vi skulle avsluta med liksom på något sätt kommentera lite grann hur det ser ut runt om i världen just nu. För det är ju den allvarligaste säkerhetssituationen nära oss sedan andra världskriget. Vi har ett krig som pågår i Ukraina där man ser att Ryssland ger sig på energiinfrastruktur, alltså rent fysiskt med vapen så att säga. Samtidigt då så ser man också cyberattacker och så vidare mot energisystem och mot myndigheter och banker och vad du vill. Och jag tänker att det som du är chef för, det kanske också potentiellt skulle kunna vara ett mål så att säga då. Hur tänker ni kring säkerhet och känner ni av att det har blivit viktigare i takt med hur det ser ut nu? Ja, det är klart att med omvärldsläget så blir ju de här sakerna viktigare i hanteringen av vår verksamhet. Men jag vill också påstå att vår typ av industri har ju alltid haft väldigt, väldigt hög svansföring när det gäller säkerhet. Och våra anläggningar är byggda under kalla kriget-tiden, de anläggningarna vi har idag. Så liksom både det och att vi har väldigt, väldigt hög svansföring när det gäller säkerhetsarbetet inom kärnkraftsindustrin, så känner jag mig helt lugn med det. Redan idag så befinner sig ju det använda kärnbränslet relativt långt ner i berggrunden i Oskarshamn. Och vårt slutförvar i Forsmark kommer att vara 500 meter ner i ett väldigt fint urberg som är 1,9 miljarder år gammalt och stabilt och med små sprickor. Så säkrare kan det inte vara. Nej. Men du nämnde att till exempel ett fartyg fraktar ju från kärnkraftverket till förvaret. Så att där skulle kunna vara en kritisk punkt. Eller det kan ju vara även cyberattacker. Så det finns ju... De jobbar vi med de sakerna. Men också så att det använda kärnbränslet, när det fraktas på vårt fartyg så finns de i speciella behållare
som de är ytterst säkra och testade på alla olika sätt för att stå emot de värsta sakerna som kan existera. Men tar ni höjd för säkerhetsarbetet framöver? För det finns ju ingenting som tyder på att det här kommer att lugna ner sig jättemycket inom kort tid. Absolut. Ja. Kan man säga, det är någon industri i Sverige som ändå verkligen har haft den här höga svansföringen redan från början. Med checkpoints innan man kommer in på ett kärnkraftverk med dubbla staket och kameror och larm och allting, så känner vi oss väldigt, väldigt trygga. Vi ska snäppa upp och vi tar säkerhetsarbetet på allra största allvar och även nu kopplat till det som händer i omvärlden. Men jag känner mig väldigt trygg som vd på SKB att vi har säkerhetsskyddsarbetet hemma helt enkelt. Sista frågan, när kommer det här slutförvaret stå färdigt? 2037. Någonstans kring 2037. Men det är långa processer och så. Ja. Men jag vill också påstå att det är faktiskt lite... Det är inte lång tid och de här aspekterna som vi pratar om. 12 år är nästan imorgon. Ja, men mycket talar väl för att det är inte säkert att det är du som är vd när det är klart. Kanske så. Jag vet inte, men... Ja, men det var en kollega jag träffade som inte nu är längre en kollega på Vattenfall. Det är Vattenfall som är vår huvudägare. Som sa det att Stefan, du är med och bygger en katedral. Och jag tyckte det var en bra liknelse. Ja. Man har hört talas om de här katedralerna i Barcelona. De är inte ens klara ännu. Nej. Så man är med och bygger en katedral. Precis. Det var trevligt att träffa dig, Stefan. Tack så mycket. Och du är välkommen hit igen om det blir 2037 eller innan. Det får vi se hur det blir. Spännande. Ni har tittat på Railers Play och där har vi haft en intervju med Stefan Engdahl som är vd på Svensk kärnbränslehantering. Och vi har pratat om det här nya slutförvaret som ska byggas och som ska vara klart 2037. Det finns anledning att återkomma till det säkert. Tack för att ni tittade och vi finns ju som podd ska jag säga också. Då heter vi Nytänkarna och finns bland annat på Spotify. Vi ses om ett tag igen. Hej då!